skrap med det, va? Det är sällan man har en målvaktstränare i sitt lag som har den kompetensen. Kanske att det på föreningsnivå finns en målvaktsinstruktör eller målvaktstränare. Kan man samla ihop dem kanske någon viss dag här? Det som är viktigt här då är att här får lite gränssnitt i andra delar av föreningen då. Som man kanske också ska ta hänsyn till. Hur som helst, vi har fått en generell vecka då som vi fyller då med de här stora enheterna, om man säger så. Ja, fysik, teknik, spelförståelse då, på den nivån. Och det har vi pratat om. Ja, nästa grej då, det är att försöka bryta ner den då, för det var ju så hela försäsongen från vecka 2 till 16 eller vad det kan bli, va? Ja, och då måste vi konkretisera det, och då är ju ett förslag här nu då att bryta ner det här i perioder, ett visst antal veckor. I det här exemplet då så har vi valt att lägga 3-veckorsperioder då. Och under de 3 veckorna så ser ni, i den förra bilden så stod ju fotbollsworkout och som ni tog. Här ser ni att det står fotbollsworkout fast 2, program 1 och 2 då, av de här 6 programmen som finns där. Så de har liksom gjort en detaljering här av det som fanns på den generella planen. Onsdagar jobbade vi med våran spelidé, va? Ja, och här är då ett moment i våran spelidé som vi börjar med under den här perioden då. Så. Nya moment och teknik hade vi på torsdagar. Ja, och här jobbar vi nu med en mot en då. Så vårat nya moment. Och så då blir det här en konkretisering av de generella momenten eller delarna som vi hade i våra generella plan. Och då kommer frågan till er här. Hur lång ska en sån period vara? Och det tänkte jag, det kan ni diskutera med kanske ny bordsgranne nu, eller om ni diskuterar allihopa. 2 minuter. Hur länge?